er hjärtans kär över tröskeln till er PV 444. Gift er med en Volvo och ni får vad ni önskar. Skönhet, charm och inre egenskaper i full harmoni med ett fullödigt yttre. PV 444 över alla gränser. Varje tänkbar vrå är utnyttjad för er komfort. Välkommen i en smakfull, elegant interiör. PV 444:s strålande moderna färger framhäver linjernas harmoni. Men PV 444 ser inte bara bra ut. Under ytan döljer sig en ännu kraftigare motor som ger er en helt ny förnimmelse av kraft och fart. Och på köpet, Volvos femåriga PV 444-garanti. Volvos värdevara.